Just nu är det väldigt inne med att köra hullinglösa krokar, så idag ska vi se hur bra man krokar med hullinglöst. Hälften av tiden kommer vi köra med hulling och hälften av tiden kommer vi köra hullinglöst. Nu kör vi. Nu har jag klämt in de här hullingarna då. Ja, satan vilken tung! En sån här är rolig att få. Hittills är du 100% Edvin. Vi har verkligen hittat dem. Vi börjar knappa in här. Det är helt sinnessjukt. Teorin är att med hulling så tappar du inte lika mycket fisk. Problemet är dock att med hulling så kan man skada gäddan lite mer än man kan skada gälar och sånt. Så hantermässigt och för gäddans bästa hälsa så är det bättre att köra hullinglöst. Men sen är frågan, om man väl får på en stor så vill man även få upp den till båten. Så därför ska vi idag köra hälften med tiden med hulling och hälften tiden utan hulling. Jag ska börja köra med hullinglöst då, så att nu har jag riggat upp en stinger här. Så då är det bara att ta en tång och sen klämmer man in hullingen så att den blir platt längs med krokens skaft liksom. Så det är bara att man klämmer till lite här. Sådär. Nu har jag klämt in de här hullingarna då. Men om man vill så kan man ju köpa hullingfria krokar ifrån början. Om man vill fiska med det liksom. Lite smidigare än att stå och klämma sönder sig. Jag ska börja med hulling så jag behöver inte klämma in mina krokar. Och sjön vi ska köra idag är en insjö som är ganska grund och mycket vass. Så vi kommer köra källoriggat och väldigt grunt, väldigt vassnära. Får se om vi får någonting då. Nu har jag listat ut hur man klämmer åt dem här med den här M-bortången. Och det finns ett litet hål här. Där. Då gör man så att man stoppar in kroken där i. Lägger den så. Och sen så är det bara klämma så kläms den in. Här var inte alls lika enkelt vid de här räfflorna. Oj. Så det är bara klämma till rejält. Så finns det ingen kvar sen. Och för att göra detta rättvist så kommer vi räkna antal hugg på betorna och antal landade fiskar. Och om man är lite osäker på om det var ett hugg eller inte så kommer vi inte räkna det som ett hugg. Utan man måste vara säker på att det var en fisk som högg för att det ska bli bra. Och vad tror ni? Hur tror ni att det kommer bli? Jag tror faktiskt att det inte kommer vara någon större skillnad mellan krokningsprocenten. Vad är era tankar? Jag tror om Filip får huggen så kommer han ju tappa. För han kan inte hålla spänn lina så bra. Så att, det är i så fall det då som gör att det blir ojämnt. Annars så tror jag det kommer bli hyfsat lika. Säger Edvin som alltid tappar fisk i alla filmer. Nej, jag tror att det kommer bli väldigt lika också faktiskt. Ingen större skillnad tror jag inte. Nu under vintern här när vattnet är typ så här 3 grader så hoppar de inte jättemycket heller och lever i vattnet liksom. Så att jag tror ändå det kommer att kroka fast rätt bra. Jag börjar med en flatnose här i Real Roach-färgen. Färg som jag har haft riktigt grymt på här innan. Så det är ett säkert kort här för mig. Och jag börjar med en motorpike, flatnose. En bra färg som funkar överallt. Så jag tror den funkar också. Den kör vi på. Eftersom Edvin och Filip kommer börja med en flatnose så kommer jag börja med en sån här fatnose i denna typ sikfärgen. För att jag kommer ihåg här när jag fiskade för typ 5 år sedan i denna sjön. Så hade jag riktigt bra fiske på en Buster Jerk som var typ lila. Och den är typ lila färgad så jag tror att det kan fungera. Men såklart om det inte gör det så är det bara att byta tills man hittar någonting som fungerar. Men det kommer jag börja med i alla fall. Och jag ska också se till att ta bort hullingarna på mina krokar. Och sen efter 1 timme kommer vi att byta. Då kommer jag köra med hullingar. Och Filip kommer köra med hullingar och Edvin kommer köra utan. Så det blir jämnt. Nu börjar vi tiden här, 1 timme. Så att nu kör vi. Nu är det på med trädgårdshandskarna och börja kasta. Så får vi se om vi missar någon gädda utan hulling nu då. Det vet man ju aldrig. Nej, det vet vi inte. Vi vet inte det. Vi vet ingenting. Men jag vet en sak. Och det är att Edvin kommer ju missa alla fiskar vare sig det är hulling eller inte. Jag kanske börjar kroka nu när jag inte har hulling istället. Kanske är det som är felet för mig. Jag tror det på det faktiskt. Men nu kör vi. Nu ska jag börja fiska också. Kör vi. Dags att börja tävlingen. Där satt den. Ja, det är fan fri. Hullinglöst. Hullinglöst. Och han är på än så länge. Oh! Oj! Jag pratade nyss om att gäddorna inte hoppar mycket och sådär på vintern. Så nu bara för jag sa det så bara flög gäddan upp och hoppade. Men den sitter kvar än så länge faktiskt. På hullinglöst. Så det är ett bra tecken. Oj, han har ju smält på den här. Första hugget och första fisken. Hittills är du 100% Edvin.
är helt sinnessjukt. Och med hullinglöst också. Men det var ju det jag sa, det är därför jag har tappat dem. Kolla, man kan bara dra ut den hur enkelt som helst. Så kan de se ut. Ja, fin. Scoutly. Så det är bra. 1-0. Kastade in ända till kanten här och så ryckte lite, då small det på. Så de kanske står nära kanten nu. Var på den här Real Roach. Riktig mört på svenska. Ja, det är riktigt mört. Kör vi igen här då. Ska vi ta en till? Miss. Är det hugg eller? Nu har jag missat den här på, vad heter det, hullinglöst. Så det står 1-1. Ja, 2 stycken hugg på hullinglöst och en fångad och en missad. Har den? På hullinglöst. It's a big one. Upp med hovet. Ni har hållit spänn lina så att den inte hoppar av. Ja, det räknas. Jag tror jag behöver en tång. Jag vill inte att han biter av med fingrarna. Där ser man kroken då och åkt in rejält här under. Men så här lätt är det att kroka av när man inte har hulling. Sitter knappt fast liksom. Det är perfekt. Kör vi den. Fortsätter. Hej då. Den är ändå lite roligare. Ja, vad vilket hugg. Åh, precis när jag lägger ner handen från veven. Man var så i mothugg, bara knäckte det till ryggen. Jag missade precis en gädda, sen kastade jag dit igen. Och nu har vi första på med hulling här nu. Här har vi fina gäddan då. Väldigt nöjd. Och eftersom att jag har hulling så är det inte lika lätt att ta loss den här. Men med rätt teknik och erfarenhet så går det också. Så. Nu får han gå tillbaka. Jävlar! Vissa. Titta vad uppköttad. Jag har tagit en köttbit av den. Jag har faktiskt missat ett par nu på, vad heter det, hullinglöst. Men det kan också vara så att det är ganska små gäddor. Så jag tror inte att vi har missat dem på grund av att det var just hullinglöst. Utan det var att det var små gäddor som kommit och bitit. Så just nu så är det 2 stycken tagna på hullinglöst och 3 stycken missade. Och på hulling så är det en tagen och en missad. Har du till? 2 kast efter. Nu börjar jag knappa in här med hullingen, vet du. Jag tror det är det som gör det. Lite extra sjunk i betet. Liten tjockis igen. Gör. Nu är det bra här. Vi har hittat en fläck med fisk. Vi missar mycket på grund av att gäddorna är rätt små, tror jag. Så att det är nog inte hullinglös som gör det kanske nu i alla fall. För nu krokar jag rätt bra här. Det här är min 5:e nu faktiskt. Jag krokar förvånansvärt bra alltså, måste jag säga. Och de sprattlar ändå rätt mycket och håller på och hoppar och härjar. Men alltså de lossnar inte. Så att ja, hullinglös funkar bra än så länge. Här ser ni. På den här gäddan har en så här fet blodigel här. Och det bevisar att de står väldigt stilla och koncentrerade in till vasskanten här. Så att ja, vi har verkligen hittat dem. Nu har det gått en timme och eftersom vi är 3 stycken så kan ju inte hälften köra med hälften hela tiden. Så varje timme så kommer en att byta. Så nu kommer jag byta till hullingkroken. Och jag har kört med denna Fatnos nu och jag har haft 2 stycken hugg. Och som ni ser här så har de köttat upp den. Men det verkar som att Flatnose fungerar mycket bättre idag. Så jag kommer byta från Fatnose till en Flatnose. Ja, fiskar. Hotpike jag fan på. Ja. Han har klippt där. Och jag kommer att köra med denna hotpiken. Den liknar inte riktigt någon färg som Medium Filip kör med. Men jag tror att hotpiken fungerar riktigt bra här. Det är kul att testa lite nya färger. Dessutom var hotpike den enda fläten som jag hade riggat med en stinger. Så jag orkar inte byta. Så det blir perfekt. Det är bra.
Du drar dem där borta. Ja då. Hugger. Till. Och en monkey är... Ribb! Största dag för mig. I och för sig så är det inte så konstigt för det är min första gädda då. Så fort jag viktar den här flätmusen, då fiskar jag till 5 minuter, så högg det på. Så de verkar vilja ha den där. Men jag tror att flätmusen kan man fiska lite saktare. Och det verkar vara det som gäller. På grunt vatten då ska tilläggas. Ja, exakt, på grunt vatten. Om du fiskar djupt så spelar det ingen roll. Men... Då kan fisken riktigt sakta. Och det som är så coolt hade denna sjön att vi har fått en del fiskar som har sån där gul fläck på magen. Jag har ingen aning om varför de har gula fläcken. Så om ni vet varför de har en sån här gul fläck på magen så kan ni gärna kommentera i kommentarsfältet, så kan jag kan bli lite duktigare på gäddfiske. Kanske du kan få veta det någon gång. Ja, exakt, jag kan få veta det. Men nu har jag ju bytt till hulling och det sitter rätt så bra så jag måste ha en ton. Ska vi se hur lätt det är att ta ut den. Det här, om det inte haft en hulling nu så är det bara glidit ut. Ja. Men nu kommer jag få hålla på och fixa och dona. Så. Ska vi bara ta en sån fast stor. Första fisken denna timmen. Och har vi missat någon denna timmen, Edvin? Jag har missat 2 stycken. Och Ja. nu så ska jag byta igel. Och det har faktiskt hänt ganska mycket på sista tiden. Så resultatet kan ni se här uppe. Men det är fortfarande väldigt jämnt med huggprocenten. Så att de måste ju helt enkelt ha flyttat hit i och med att det står så mycket här. Satan vilken tugg! Lite bättre. Så har vi bytt ställe här. Och det tog inte lång tid alls innan jag fick första hugget här. Den känns faktiskt lite större än de andra små skitarna vi fått. Hur stor vet jag inte, men det känns helt okej. Fet! Jäklar vad tjock den är. Den är tjock alltså. Den är jättefet. Måste vi ta den här. Vilken klump! Det är såna här är roliga att få. När de var riktigt feta så här. Riktigt rolig fet gädda. Såna här vi är här för idag. När det är 2 grader i vattnet. Så värmer upp kroppen lite och får såna här fina. Här ser ni hur den är krokad. Det är så lätt när man har hullingslös. Så det är bara att ta bort dem så här. Sitter liksom inte fast. Men nu har den kilat sig här. Nu har den kilat sig så här. Men det sitter liksom inte i spetsarna. Så himla smidigt. Typ 4 kilo kan man säga. Jag sa det till Tobbe och Filip att på den här platsen brukar hugga lite finare. Direkt så gjorde det också. Det har gått 2 timmar och här kan ni se resultatet. Och nu är det min tur att köra med hullinglöst. Så nu har jag klippt av hullingarna. Så nu får vi se om jag tappar eller om det är samma resultat. Där ja, fick ju en hyfsa mig. Ja, det är stor. Det var ju exakt det jag sa att du skulle kasta in det. Fan bra. Jag brukar stå och berätta för dig att jag tog gris där, så kastade du in så fick du. Vad händer för det? Nej. Så större ut. Ser ut att vara en 7 typ. Ja, men det var ju 2. Det är 5 är det. Ja, det är det. 5 är det. Edvin berättade att han bara, där är en ficka som jag fick en 6 i. Så kastade jag dit och nu fick jag en 5. Och hullinglöst, han sitter kvar än vet du. Jävlar! Alla 4 spetsar va? Den är uppskuren. Ja, vi gäddan. Störst för idag kan han väga 5. Lite drygt. Tog på en flötnos. Hullinglöst. Det är bara att peta ut den här. Ja, det var flötnos. Så, lätt. Så nu är han fri. Han vill ha en bild.
tycker du om vädret? Ja, det är de vädernissarna kan ju avgå i alla fall, för det skulle ju vara bra idag. Men det är asdåligt med regn och skit. Det beror ju på vad man tycker är bra väder. Det Ja, regnar men ju. tycker att dåligt är bra. Det regnar ju, det kan vara bra för vissa, det vet man inte. Folk som tycker om regn och sådär. Men vi gör ju inte det, va? Vi vill gärna hålla oss torra. Håll i hatten här nu, för smäller här så kan det vara gris. Vilken jävla hugg! Alltså det var sinnessjukt. Jag sa just till Filip och Tobbe här att om det smäller här nu, för här är storfiskområde, så om det smäller här då brukar de vara bättre. Sen några sekunder efter så kom det ett sånt jäkla hårt hugg så jag höll på att skita ner mig alltså. Det är också en rätt fin gädda nu. Typ i storlek med Filip fick 5 kilo. Och den tog på hullinglöst också där. Men att den här släpper inte stor chans, för den tog så jäkla hårt. Se inte ens betet eller någonting. Här kan ni få se. Kan det se ut när det kommer en hungrig gädda ibland. Han ville ha den flatnose alltså. Vid ett sånt här hugg är det ju rätt bra att man har hullinglöst. När kråkorna sitter så djupt så sitter de inte så hårt fast liksom. Aj, tänderna sitter i alla fall. Han har ju svalt padden. Så. Den tog den på. Ja, nya sikfärgen. Riktigt fin gädda här. 2 fina på rad nu nästan. En liten mellan där, men ja. Det är kul, nu börjar de bli större här. Fina grisvintergäddor. Nu kör vi en release på den här feta. Hej då. Nu fryser jag mina fingrar. Alltså det är 2 grader i vattnet och det blåser 7-8 meter per sekund, så det är inte så skönt idag. Men det är kul när jag hugger sån här i alla fall. Blir man lite mer på hugget. Jag tror jag har failat lite på denna challengen. Vi har gjort ett stort misstag. Man kan inte riktigt räkna huggen om man sätter dem på hulling eller icke hulling. Utan det vi skulle gjort, vi skulle räkna ett antal fiskar vi har tappat efter vi har krokat dem ordentligt. Så det blir inte riktigt rättvist nu. För speciellt idag när vi har fått så mycket småfisk, så är det jättelätt att tappa fiskarna i hugget när man inte riktigt kan kroka dem ordentligt. Och då spelar det ingen roll om det är hulling eller inte. Så vi får nu göra om den här challengen för att det ska bli mer rättvist. Men resten dagar bara fiskar vi på och försöker få en stor fisk. Och faktiskt är det så att vi har inte märkt mycket skillnad, för att vi har inte tappat dem efter krokningen. En gädda, och det var på hulling faktiskt. Så att ja, än så länge så är det minst lika bra med hulling löst faktiskt. Så ja, vi får se hur det fortsätter här framåt dagen, men det ser bra ut för hullinglöst faktiskt. Nu har vi låtit storfiskstället vila lite och tänkt åka tillbaka dit och se om vi kan få någon ytterligare bättre gädda nu på slutet. In i den här viken är det bara 1,5 meter just nu. Det är typ 2 meter i mitten, så att man kan inte köra så snabbt här inne, för då man skrämmer fisk och det är grunt och så att får ta försiktigt här. En sak som jag har märkt, det är att kroken åker ut mycket lättare från jiggen efter man har satt in den. Det är ingen hulling som håller kvar den. Så om man går emot lite gräs eller någonting och har hullingslöst, så åker den ut jättelätt så här. En liten nackdel, men inte jättestor. Men en sak man märkte när man började köra med. Exakt. Som man inte hade en aning om. Men nu vet vi det. Vet vi det? Det är bra att veta. Det är därför man sparar hullingen på en av krokarna. Det är därför man sparar hullingen på de krokarna man fäster i betet. Men tänk om de släpper från betet och fastnar i gäddan då är det kört. Ja, då är det synd för gäddan. Synd om dig. Och glöm inte att om du har en egen webbshop eller butik och köper in de här beten som vi kört med under episoden, kontakta info@kanalgratis.se så hjälper Sara er.
nu är det slut för idag och resultaten de blev... Trumvirvel. Trumvirvel! Woo! Resultatet blev till Hulling 13 gäddor krokade och 13 gäddor missade. Så 50%. 50% på Hulling. Och Hullinglös då. Trumvirvel. Trumvirvel. 12 gäddor krokade och 15 missade. Så det är mer missade på hunglöst. Men Missade. som vi sa innan, vi har gjort fel här. Vi skulle ta missade efter man har krokat dem. Ja, det skulle jag göra. Så vi har fått mycket smågäddor så här som har högt, så det är därför vi har missat dem. Jag tror inte att Hullingen gjorde så mycket egentligen. Nej. Det Så, har varit väldigt jämnt faktiskt. Väldigt jämnt. ja, men vi får göra en ny sån här riktig Ja. senare. Så det är det. Ja. Ha det så bra alla storfiskare. Glöm inte att prenumerera. Följ oss på Instagram. Så får ni ta en stor sen. Tja! Hej då!